Vi ser mina lärjungar hur man gör med de här Mount Everest, små, små, små. Jag själv tog ett gäng härifrån. De är minsta här, det är Mount Everest. En liten knivspets. Det är ju små planter allihopa här. Och sen så har jag satt, här har jag satt. Här satt det Mount Everest. Jag har ont i ryggen jag har. Här har jag satt två till och med. I de här facken här nu. Och där är Mount Everest. Jag ska förstora upp lite. Svårare än så är det inte. Det är lite pill att göra och få dem i backen. Sen får man ju vattna försiktigt så de inte... Det där är Mount Everest. Jag satt en där också. Ja, vad fan ser jag det? Ja, han är där. Han är någonstans. Han är där så zooma. Där kommer en potatis. Men de sitter där så de är små här. Vad i helvete. Och där. Nu har jag förstått upp det där. Den är bara skitliten. Alla facken har en jordgubbe. Jag skickar med sina jordgubbar. Men nu glömde jag skicka med dem här. Det spelar roll. Då skulle jag skicka med dem där. Men de får bli stora här. De här. Lite större. Det blir lättare att hantera då. Likadant de här nu som är skitsmå här. De där små där. Ja, hur blir det nu? Ja, de där är jättesmå men jag förstår upp 10 gånger. Jag kan ju slå tillbaka, ska vi se. De där. Det där är Mount Everest och då kan man ta isär. Det är också Mount Everest. Ja, man sätter ner en jordgubbe, då får man massor med plantor nämligen. Jag har satt till och med bland potatisen när det inte kommer potatis. Potatisen går ju rakt upp på vissa facker. Så jag har satt, där har vi lite Mount Everest istället. Ja, för då får han komma där. Den här korgen är gjord för den är gjord för jordgubbar. Den här. Vart är den med jordgubben? Jag hittar inte den jäveln. Det är där så filma istället. Fota. Där är han. Ända förstorad. Men den kommer. Det växer. Det är bara att man får vara lite försiktig med det. Det är lite piller att göra. Man lär sig. Lärjungarna lär sig. Det är bara att man behöver inte visa dem. Då bara använder insidan av skalen. Här kommer det upp jordgubb eller potatisar också i den här komposten. Man kan sätta i backen. Man behöver alltså, det är bara att ta plantan och skalet. Det räcker med ett skal. Potatisen räcker att ta ett skal som gror det. De är riktigt fattiga, vet du. Då tar man en potatis, tar man den alla ögon på den så skal och så sätter man dem. Man är snål. Titta, Lars har dill här. Tidig dill här. Att det bara kom så det ska vi komma fler dillar. Nu börjar det hända saker med tomaterna. De bär iväg. Och piripiri blommar. Den här stora. Kineser, ja, vietnamesen håller också på blommar. Den här lille här. Jag skulle kunna ta av den här nu här, men jag vill inte göra det. Ja, det är små planter, tomater som kommer upp. Det kommer alltid upp. Nu kan man ta sticklor för tomater med och sätta. Man tar en sån här tjuvskott och sätter i backen. De slår rot om med. Och det får inte vara för torrt. Och gurkorna börjar leva också. Ja, de korta ska korta. De klättrar ju. Allihopa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag kan inte sätta tätare nu för att... Jag hade mögel förra året här inne. Potatismögel. Och då överdrev jag. Satte massor med chili. Nu ska det vara så här glest mellan tänderna. Det är en solros där också. Den får vara kvar. Jag gillar inte värmen här inne sen. Jag hade den förra året med här inne. Han vill inte heller värmen. Man ser skillnaden nu på pumporna här. Eller squashen. Det är 3 squash va? Det där är en pumpa. Det är ingen fart på pumpan där. Den där. Men det kommer gurka också. Där pumpan är...
Jag vet inte varför den är så där tanig. Det borde bli fort på den. Det är för kallt för pumper. Nu är samma med skorsen. Nu blommar de här finblommorna, Lars. De här. Vad heter de? Etenella. De kommer flera år och kommer alla år. De kommer nästa år med. Och den här flyttar jag förra året. Det blir jättestora blommor på den här. Jag kommer inte ihåg vad de heter, men... Sen lite gräslök här också. Jag har ryckt av dem förut. Det där är någon vitlök som tror jag. Den gräslöken. Den får växa där. Och kattmynta ska jag skörda nu den här. Om då det torkar den. För katten gillar det där tydligen. På vintern. Han äter det som gräs. Kan man torka. Och den här kryddan. Och det är spiskummin. Det är lipsticka. Det smakar och lakrits. Det smakar jävligt gott om den här lipstickan. Man tar den inte sån här. Den sitter kvar i käften skitlänge. Den där det är underskattad. Det måste man använda. Den är stark. Lipsticka. Vilket jävla namn. Om man får bra ande direkt av en. Man blir ren i mun. Här har vi också. Jag ska titta om det var två pumper där uppe. Pumper, men det är ingen tävling. Så jag skiter i pumperna. Då får det bli squashar istället. Det spelar ingen roll med vad det växer. Och här blommar det. Det där är en pumpa. Och det är en pumpa. Men det är ingen fart på dem. Jag vet inte varför. Squashen blommar jag. Här kan vi sätta lite gurka också. Så kan jag kort över det. De här är jättebra de här. Det är kanter också. Men det verkar inte vara pumper. Det är också ska man ha haft pumper i. Det är värmen där. Där borta. I den. Det har kompost. Jag har kompost i den där med, men. Det är längre ner. Ja, pluggen växer bra här. Det här är en tidig sort. Titta, han blommar ju också den här. Den blommar ju också. Jävligt tidig. Om man blommar efter blommen kan man vänta en stund. Sen har man tidig potatis. När den är klarblommad. Swish, swish. Swish. Swift. Mandeln däremot. Det är ingen risk att det finns någon plugg under den här. Ännu. När jag kommer upp, jag ska kupa den imorgon. Sätta fram den där. Kan dra själv. Jag ska bara kupa lite, lagom. Jag har väl en sån där som man kan gå på. Jag har två sån. Kan dra själv. Dra självkupning. Den är bra också. Fan, det är en sån getingar. Jaha, det sitter ett där. Finns det mer getingbon? Bäst att gå och titta så. Så man inte har ett stort jävla bosen. Här har vi våran kupare. Jätten är förbannad på mig. Jag ska upp en tändare. Där. Han gillar inte mig nu. Vart är han? Så svårt att filma där. Gick du in där nu? Jag ska upp en tändare och ställa upp dig. Jag kan inte få sitta där. Det går inte. Det är omöjligt. Det är kört. Jag bara petar ner mig. Kan jag få en jävel? Jag är jätteunder förbannad. Nej, så.
på där inne. Ja, då vart han förbannad. Det är bäst att flytta på sig. Ja, men där ska... Han är det nu. Men han vet inte vem som gjorde det. Så han, jag klarar mig. Jag ska ju fram och hämta den där jäkla pinnen. Ja, det kan få upp det tills imorgon. Skitsamma. Det är farligt att reta den. De sticker för de är förbannade. Men de dör visst när de har tappat gadden. Det är en åkervinna här alltså. Ja. Här kan man studera åkervinderna för att... Långroten har det. Den är inte så verkligt roten här. Det är bara sand där. Kaktus. Köpa en kaktus. Ja, men annat på ett sätt är sandjord. Det måste jag vattna varje dag. Den där är... måste vattnas varje dag. Jo, just det håller jag på med. Jag visar hur man satt Mount Everest. Montare. Det är lätt att plantera dem när de är så här stora. Det kommer skitmycket små här också. Det kommer massor med smått här också. Det är sant. Och då blir det fullt fram i sommar. Då är det som en pyramid här. Så kan man sätta upp några snör i sådana grejer som man kan, då kan klättra. Någon nät. Här också. Det är från förra året de här. Och sen de här små. De kommer på sidan här. De sitter för tätt. Då får man kanske försöka sära på lite. Men de växer ju också tätt. Det gör ju ingenting, men man kan ju sära på. Jag ska sätta ut dem nu så de kommer ut i det vilda också här någonstans. Oj. Som de andra grejerna som jag sätter ut. Jordgubbar, då kan jag sätta ut med när de är revor. Plantera lite överallt. Det är här jag satt. Problemet är att det är jävla ogräs här hela tiden gör så att de inte får... De kommer här också. De där små där. De där, det är jordgubbar, de där som är så där. Så där. Som luktar ärtor. Eller det är vanliga ärtor. Ätärtor. Men de ska komma upp så de blir större än det skitgräset. För att det håller fuktigt. De inte torkar ihjäl. Få ljus så det räcker så de kommer upp. Så. Det är en vetenskap. Nu har vi hassen här också. Ska vi se om vi får några nötter här. Det borde man se, va? Det brukar komma lite nötter. Ekorn brukar ha span på det här. Så jag hinner aldrig få de där nötterna som ekorn snor dem. Han vet var de finns. Tia. Jag ser ingenting nu. Det har att göra med hur kall våren har varit antagligen. Det var en sån där vreshassel som snurrade. Men det blir rak om man klipper av de grenarna. Så blir det raka grenar. Då blir det buskar istället. Hassel. Sven Hassel. Vad tänkte jag på där runt bort? Jag har smackat in håret med resinolja. Hårbotten. Det var ett jävla svårt att få ner. Det var så tjock resinoljan. Så man får hålla på länge för att få ner. Håret måste vara blött för att man ska komma in i hårbotten med resinoljan.
Den ska vara bra med torr hårbotten. En gång i veckan. Jag får se, jag ska testa några veckor. En gång i veckan. Nu är det blött här alltså. Men det är svårt att få in ett genom allt hår. Då ska man kanske ta bort håret helt och hållet och sen kör man resinolja. Polisongerna, de är torra med gablarna. De suger åt sig. Blanda ut resinolja med rapsolja. Blir den tunnare kanske. Så vi stänga här nu. Här ska vi kupa med det fina kup. Här kan vi inte kupa för där ska vi bara gräva. För att det är så mycket törver. Men det kan man måste vi lägga upp potatjord för att annars så blir det grön potatis sen. Det blir solpotatis. Det kan vi göra också om man bara. Jag vill ha ett regn, va? Det är bättre att det regnar först. Det kom ingen regn. Det kom några droppar idag på dagen. Där får du ligga. Vänta på bättre tider. Och man kan inte få allt här i livet. Men om det kommer i natt så är det behövligt. Kiso! Kiso! Han är på tur. Han kommer i natt och skriker utanför ruta. Jag vill ha in! Kom och se mig att upp där! För fan, skynda på! Jag har bråttom! Kiso! De rådisarna ska in, vet du. Det kan man höra när han kommer, när man brukar snacka också. Han pratar med sig själv. Och nu kan vi det här.